cetera. Du gør nær folk. Hvad så nu? Tog du begge to? Ja, ja, det var du fanden. Are you okay? I'm okay. I might get fucked now, but that's not my... I got one. Good job, man. I got you, okay? Yeah, cover me. I'm getting behind this rock, healing up now. Der kommer en fyr rett framfor meg, som svømmer. Der, han kommer opp på øya nå. Han er rett. Bra, Kristian. Thank you.
Can be nice time. Åh, satan! Han är där. Träffa på nullkanten. Fan, min bjärn. Jag har bara pistol. Du drapnar med det. Nice. Det är en bara fast. Jag stannar upp nu.